Tvilling face recognition test på en OnePlus 5T. Det är Arsenal som har fixat den här. Du gör så här, du klickar här och kollar på den. Nu kollar han på den. Öppna kör. Ja, så här. Men när du inte kollar på den, då kommer du inte innanför den här menyn. Så när jag gör det. Du kommer inte gå med keps, jag tar med kepsen. Bam! Tvillingar kan låsa upp andras OnePlus 5T.